Ja, det har varit en minst sagt tung vecka på börsen och de europeiska bankerna tynger kraftigt. Sen årsskiftet har de gått ner med hela 30%. Jan Häggström, hur allvarligt läge är det egentligen för bankerna? Ja, det är väldigt allvarligt för vissa banker och det är oroande, för vi känner igen det här mönstret då sen för 5 år sedan och 7-8 år sedan med de amerikanska, men också de europeiska bankerna. Och att oron ökar, det ökar också risken för bankerna att det värsta händer, nämligen att en vacker dag så står alla hushåll på gatan och ska ta ut sina pengar. Mm. Hur väl rustade är bankerna idag i förhållande till hur det var då vid finanskrisen? Vi säger mycket bättre rustade. Men det som har tråkiga som har hänt och det som har flyttat upp till ytan, det är ju att banker framförallt i Sydeuropa, framförallt i Italien, har ju långsamt urholkats av att problemlånen växer. Och det har att göra då med att Italiens ekonomi har gått ner kraftigt och att man har kommit in i deflation. Mm. Och det blir då mera nedskrivningar, det tär på kapitalet i bankerna. Och därmed så är risken stor att vissa banker inte överlever. Men det här har också spridit sig, men det påverkar ju också stora banker som Deutsche Bank till exempel, ja. Handlas på nivåer som ligger under hur det var då 2008. Vad beror det på? Det är många faktorer som samspelar här. Det här tråkiga bakomliggande då, som har utvecklats åt fel håll, exempelvis för Italien med problemlån som då är 25-35% av lånen i vissa banker. Det krockar nu med förändrade regelverk. Vi är vant oss vid att man kan komma till den punkten där banken helt enkelt behöver ta som hand av staten, som Sverige då början på 90-talet och även i USA och Spanien. Men nu har ju regelverken förändrats, så att det är inte staten som ska stå i första ledet och rädda bankerna, utan det är de som har lånat ut pengar, för det första aktieägarna. Därför går ju bankaktierna ner. För andra, de som har lånat ut pengar till banker och även insättare då. Och det ställdes på sin spets i höstas då med portugisiska banker. Men det har ytterligare förvärrats av att reglerna kring bankstöd har också skärpts. Italien ville skapa, ungefär som vi gjorde i Sverige då, början på 90-talet, en institution som tar över dåliga lån från bankerna och som hjälper dem på det sättet med kapital. Men det fick man inte göra på grund av reglerna kring statsstöd. Och det har ju då gjort att situationen snabbt har eskalerat då för de italienska bankerna. Mm, men det verkar vara en riktig utförslöpa här. Liksom. Hur orolig ska man vara? Är det närmare oss en finanskris? Ja, i det korta perspektivet så tror jag att vi ska vara fortsatt oroliga. Därför att även om det har funnits kanske någon sorts medvetenhet om det här, så tror jag att det är först nu som många försöker sätta sig in i problematiken. Och då ser man att det finns ett antal banker som har stora problem. Mm. Och de kommer att ha svårt att attrahera kapital, vilket är grundproblemet. De har för lite kapital i banken. Men det riskerar också att göra att de kan tappa insättning. Och de kommer att få svårt att refinansiera sina lån i obligationsmarknaden. Och det här gör ju då att man måste få någon typ av räddningsaktion. Och om inte italienska staten får rycka ut, vem ska då ta hand om problemet? Ja, vem ska göra det? Ja, jag tror att till exempel ECB måste göra någonting. Det har vi förväntat oss bara mot bakgrund av den ekonomiska situationen. Men det är ju alltid så att centralbanken har ju mycket mer muskler och kan agera mycket snabbare. Det såg vi i USA under finanskrisen. Och jag tror att de måste rycka ut här och förklara på ett eller annat sätt att de står beredda att se till att en italiensk bank aldrig kommer att sakna finansiering. Handlar det om snart? Det kan bli så. Därför att när vi kommer till en dag där uttagen tar fart, då kommer pengarna att ta slut. Och vi vill inte komma dit. Så att egentligen borde man göra någonting på ett tidigt stadium här. Men jag tror också, för det finns alltid, även om regelverket har förhindrat bankstöd från Italiens regering idag, så finns det ändå nödklausuler, kan man säga. Det finns en bakdörr som man kan öppna, och jag tror att det är väldigt sannolikt att vi kan komma in i en sån situation också, att man får bryta mot de här nya heliga principerna och att faktiskt bli italienska staten som får gå in. Väldigt kort bara, svenska banker har det gått bättre för, men ändå gått ner med 16% sen årsskiftet. Hur påverkas de av detta? Ja, vi påverkas ju av att bank sjunker generellt på aktier och så. Så såg det ut under de här två varven av finanskris vi har haft med USA och Europa också. Men jag tror att
relativt snart så kommer man att sortera agnarna från vetet då. De stora problemen är i Sydeuropa, även några tyska banker då. Men vi har ju väldigt, väldigt, väldigt stark kapitalsituation i svenska banker och väldigt små problem. Och jag tror snarare då att svenska banker kommer att gynnas lite grann av det här. Våra finansieringskostnader relativt andra kommer att vara mycket lägre. Och det kommer att gynna bankerna, precis som under de tidigare varven av finanskris. Vi får se hur det går. Stort tack för att du kom hit. Tack så mycket. Tack.